Morgondimman ligger tät över Stockholm. Gustav den 13 blickar ut över Kungsträdgården och skridskobanan som färdigställs för säsongens sista åk. Skor byts ut mot skridskor. Isen prepareras noggrant och dagens första åkare är samlade och startklara. År 1965 invigdes banan och varje vinter sedan dess har tusentals mycket nöjda åkare, både nybörjare och veteraner, kunnat åka skridskor mitt i stan. Men ikväll klockan 20.00 så stängs skridskobanan för denna säsong.